Tjena, Janne Lindsbrott här. Jag står här vid min Belair 65 som vi åkte stridsprick med, min grabb Kalle och jag. Och maskinen vi ser på pannrummet här är en 632 kubikstum stor Cheva Bigler som har gått några hundra mil nu kan man säga. Vi kommer visa upp denna på Bilsport Motorshow den 2-3 december. Så se oss där, nu kör vi!